Det är bra. Det är vettigt. Vi ser det bra ut. Mycket bra. Ja, tänkte jag det. Vill du inte vara med? Nej. Vi ska börja branschen. Är du uppe nu? Nej, inte riktigt. Nu har man decimeter. Ja. Och då finns en kran som kan fira ner. Hur rör det? Oj! Ta ut! Vi går in i den där.